Har du kollat bakom byråerna? Jag har kollat bakom byrån. Men, och du kollade där på köksbänken när jag sa... Okej, men jag älskar dig. Ja, älskar dig. Du är bäst. Puss, puss. Förlåt. Superlugnt. Alltid något. Men du, jag tänker att du måste bara börja gå ut 3 gånger i veckan. Så kommer det lösa sig av sig själv. 3 gånger i veckan? När har jag någonsin gått ut 3 dagar i veckan? Nej, men det är det jag menar. Du måste börja göra det. Är det bra med Vera? Ja, det tror jag. Och jag såg att hon hade lagt ut en bild på någon kille på Instagram. Jaha. Ja, är de ihop eller? Jag vet inte. Vi har inte haft den kontakten riktigt. Nej. Kan du se mig gå fram till folk på krogen och bara... Hej, får jag bjuda dig på en drink? Ja. Men det syns ju för sig för att ni... Ni var ju så goda vänner innan ni blev tillsammans. Antropolog. Jag tror det var det hette som han studerade till. Vad är det för något? Ja, det kan man undra. Ja, det kan man verkligen undra. Jag har aldrig hört talas om det. Vill du en sån gör? Nej, inte någon aning alls. Ja, då tittar vi. Ska vi googla här? Du ska inte jobba. Du ska gå ut. Det är bara så det börjar för folk. Jag tror inte att det är där man träffar någon. Tänk att man kan väl träffa någon på jobbet eller något. Ja, men du jobbar ju hemma. Så det blir lite svårt. Hur vet du ens vad han pluggar till? Nej, men jag träffade Veras mamma på Konsum. Men hon hälsade så gott till dig. Mm. Alltså, Veras mamma hälsade dig, inte Vera. Just det, har du hört om Sofie? Nej. Eller vadå? Hon har ju skaffat katt. Ja, kul. Nej, men katt. Ja, det är väl mysigt. 34 år, singel och katt. Jag är snart 34 och singel. Ja, och djurfri. Det är en jävla skillnad. Men jag är inte lätt för sig själv direkt. Men Vera verkade glad. Mm. Vad bra. För henne. Är du glad? Va? Är du glad? Vad är det för fråga? Ja, men jag är din mamma. Jag undrar bara. Ja, jag är glad. Tack. Jätteglad är jag. 35 liksom. Då börjar det verkligen bli dags att leta efter pappan till sitt barn. Eller Danmark. Eller i alla fall fryser hon ner. Sofie fyller ut ett fönstrum. Det gör jag också, typ. Ja, du, jag tänkte att du var 89. Nej. Men förlåt. Lugnt. Nej, men alltså verkligen förlåt. Lugnt. Och du vill ju träffa någon. Träffar du någon? Nej. Men du är glad. Mm. Jag är glad. Alltså inte desperat, liksom. Men händer det så händer det, tänker jag. Exakt. Händer det så händer det. Så kan ju du säga, för du har inte katt. Vad ska du göra till helgen då? Jag tror vi ska gå ut. Gå ut och dricka? Ja, något glas blir det säkert. Alltså om man tittar på Instagram så är det enda ni gör på helgerna. Dricker alkohol. Varför kan ni inte träffas hemma hos varandra någon gång och umgås som bara utan alkohol? Lyssna på en skiva och prata lite. Lära varandra någon konstart, jonglera eller vad som helst, men bara umgås utan alkohol, bara hemma. Jag började inte dricka förrän jag var 28, Hampus, och det är jag stolt över. Mm. Sen fick ju du problem med vinet ändå, så att det var väl lite skitsamma kanske. Alltså det har inte med det att göra, det har ju med genetiken att göra. Beroende sjukdom har det med att göra. I ditt fall så är det ju helt öppet, det är bara du som är problemet. Eller inte problemet, menar jag, men det är bara du liksom. Det hänger bara på dig, förstår du? Alltså förlåt, jag blir så virrig när jag ammar. Det känns som att hjärncellerna liksom åker med bröstmjölken ut. Förstår du? Inte riktigt, nej.
Jag tror att det kommer ordna sig för dig när du träffar någon, för då kommer inte du vilja vara ute och ränna på nätterna så där som du gör nu. Då vill man landa. Som jag. Ska jag ta lite mer kaffe? I alla städer längtat hem och sen tillbaks. Jag har drömt sönder saker mestadels på dagen. Och jag har varit med flera stycken. De har varit sig själv med mig. Jag har spelat bra teater, nästan så jag trott det själv. Men om du fanns, om du fanns, hade jag gett dig allt. På känslor, allting som är övergående. Jag lyssnar nästan inte inåt längre. Och så har jag blivit rädd för natten. Kanske som ett charmigt skratt, kanske som något iskallt. Jag vet inte hur. På känslor. Jag har drömt sönder saker. Jag har blivit rädd för natten. Men om du fanns, om du fanns, om du fanns. Du, är det, mår du okej, eller? Absolut. Det bara såg ut som att du satt och mumlade lite för dig själv. Mumla? Ja. Nej. När kommer du tillbaks? Kommer du nästa vecka, kanske? Ja, kanske. Ja. Vi kan väl ta de här bullarna som är kvar?